vad har hänt med min nacke? Au. Det är fredag den 8 februari och klockan är 06.42. Och jag har precis duschat. Jag behövde faktiskt det, för att alltså, den här natten har bara inte varit bra. För att jag har knappt sovit någonting. Jag har haft så fruktansvärt ont här i min nacke att jag på riktigt inte kunnat sova. Och så har jag drömt massa mardrömmar. Det har bara liksom inte varit nice. Och då gick jag nu upp, för jag måste upp, för jag ska iväg. Och då tog jag då en dusch. Och alltså det hjälpte emot smärtan i nacken. Så nu är det borta i alla fall. Så det är ju skönt. Ja, lite varmvatten gjorde alltså susen. Härligt. Så nu ska jag liksom föna mitt hår. Och fixa mig och sådär. För att jag ska iväg sen. Jag ska ner till Karlskrona. Till min pojkvän. Alltså kärna, nu orkar inte jag säga det längre. Jag ska till Karl. Wow. Det har ni väntat på, va? Alltså så ska jag idag introducera er för Karl. Det ni har väntat på. Är ni inte taggade? Det är jag. Alltså jag mår inte jättebra just nu. Jag hoppas att det blir bättre sen. Så jag kommer liksom inte prata så mycket under resan. För att det är liksom en resa på typ 5 timmar. Det är ett tågbyte och sammanlagt. Alltså själva tågresan är 4 timmar. Men sen så är det liksom väntan. Nej. 5 blir det ju, för jag har, det är 3 tåg, kärnan. Det kommer ta tid i alla fall, och jag mår inte jättebra just nu. Så jag kommer inte så här prata jättemycket under resan så. Utan vi kan prata mer när jag kommer fram. Men jag hoppas att det blir bättre. Men jag tänker liksom så här: om jag mår dåligt, då kan jag lika väl må dåligt hos honom. Alltså varför ska jag vara hemma då om jag mår dåligt? Alltså så här, då kan jag väl lika väl ligga och mysa med honom i hans soffa än att liksom ligga ensam här i min säng. Det är väl inte himla härligt, eller? Det är så jag tänker liksom. Så jag får känna av lite. Hur mycket jag vill filma så. Det är liksom inte så här att första gången jag har med honom i en video så kommer jag filma hur mycket som helst, utan det ska vara alltså lite lugnt så. Alltså, ja, ni förstår. I min senaste video, min mukbang, så tog jag ju upp det här med att ja, men, hur jag upplevt att folk har varit väldigt, inte alla då såklart, men att folk har varit lite så här sura på mig för att jag inte har liksom pratat mer om Karl då. Alltså jag har ju gått och tänkt på att jag har velat ta upp det liksom under de senaste veckorna. Men jag bara inte riktigt vetat hur jag ska göra det så. Men nu har jag ju fått ur med det, så det är ju skönt. Och jag ville liksom få ur med det innan den här vloggen. Det var lite så. För att, alltså när jag spelade in mukbangen, jag visste att jag skulle iväg nu den här helgen. Och att jag skulle presentera honom så. Och att jag ville ta upp det innan. För att, alltså det är lite så här. Jag ville inte att det skulle få gå förbi obemärkt. Utan jag ville nämna det. Och liksom säga ifrån lite. För att jag tycker bara inte att det är ett nice beteende. Så att liksom innan jag gör den här vloggen så vill jag liksom ta upp det och liksom bara säga att ja, men så beter man sig liksom inte. Tyvärr så håller min smärta i nacken på att komma tillbaka. Jag som trodde att det liksom var över nu, men nej, nu känner jag liksom hur det gör ont. Jag är klar. Vad är klockan? 8. Ja. Jag har packat det sista. Jag måste lägga något på läpparna för att det här är otäckt. Nu ska vi se här. Alltså det värsta är ju att man får ju liksom inte lämna huset utan att dra ut typ så här plattong. Typ. För då blir illa. Jag tror att det är rätt lugnt. Jag tror jag kan stänga den här nu. Eller släcka den här. Så. Alltså det är på riktigt en isbana på våran trädgård just nu. Det är fruktansvärt. Har jag med mig kameraladdare? Har jag med mig mobilladdare? Jag hoppas det. Här var det låst. Kommer ni sakna mig? Jag blir klart att det är tomt här någon inte är där. Mm. I'm leaving you now. Mm. Har det så bra nu? Glöm inte kameran. Nej. I won't say that. My money on my mind, tell my mommy I'm alright. Even laughing at the tricks you tell me. Okej, nu är jag framme. Alltså jag är så trött nu att jag... Jag är så trött nu, jag vet inte vart jag ska ta vägen. Alltså det här var ingen rolig tågresa alltså. Jag kom fram
ja, vad var det, en timme senare. Och det var alltså så mycket väntan hela tiden. Och, ja, oh, nej. Jag är så trött nu. Och så har jag knappt så här sovit i natt. Jag är nästan lite gråtfärdig. För jag är så trött. Så, bäst att han inte har låst nu i morse. Åh, jag blev rädd där. Ja, nej, det var lugnt. Och sen så har han det så fruktansvärt varmt. Alltså jag blir tokig. Men fy vad nice. Det är liksom nu man måste hitta bra. Man måste hitta bra såhär vlog locations. Alltså, jag förstår inte varför han har det så fruktansvärt varmt. Alltså jag har aldrig varit med något liknande. Det är verkligen såhär, man kommer in i en bastu. Helt sjukt. Jag måste byta om, det är så varmt. Okej, okay, jag är framme, jag har bytt om. Det är så varmt här inne, jag förstår inte hur han klarar av att leva här. På riktigt alltså. Alltså som vi alla vet, alltså, jag kan ju inte reglera kroppsvärme eller kroppstemperatur överhuvudtaget. Så att nu är jag asvarm. Hos mig i min friggebod just nu, alltså då är det iskallt. Och så kommer jag hit och ser det asvarmt. Vad är detta alltså? Ja, han... alltså han skulle egentligen sluta 4. Men han är hemma om 10. Han kanske får sluta tidigare då eller något. I don't know. Alltså så här, vi har ju inte träffats på 2 veckor. Så att det första jag gör är liksom inte att slänga upp kameran i hans ansikte. Jag vill ju liksom pussa på honom istället. You know. Så vi får se hur det här går, den här vloggen. Samma vinkel. Några timmar senare. Och jag ser ut som 7 svåra år. Härligt va? Tror ni att jag har halvt sovit? Det stämmer bra. Här har vi huvudpersonen i den här videon. Det här är alltså mannen, myten, legenden. Vars identitet blev uthängd på en skvallerblogg. Tack så mycket. Här har vi honom. Alltså tänk vad hemskt om det inte var du. Tänk om det var någon helt random snubbe. Ja, så blev han uthängd för flera hundratusen. Äter du typ förtal eller något sånt? Ja. Jag vet inte. Ja. Tur då att de hade rätt. Och de hade ju rätt, så det var ju... Fast det var ju inte jag som fick annonsa det där. Så var det ju. Nej, men vi ska handla. Har vi allt? Vart är min mobil? Och jag ska filma. Mm-hmm. In public. Klarar du av det? Ja, vi har gjort det tidigare som sagt. Ja, han är ju inte ny till det här. Alltså det är han ju inte. Han och hans polare har ju faktiskt YouTube. Janne TV. Janne TV, in och prenumerera. Där fick han till det. Ja, men det är faktiskt så. Här har vi också. Fast den är lite kort. Jag är för lång. Jag är för kort för den här. Jag är för kort. Har du bestämt nu vad du ska köpa? Nej. Han bara säger, ja, men nu ska vi handla. Men han har inte bestämt vad han ska handla. Men man kör ju spontanköp. Men det är ju det som förstör ekonomin, när man bara spontan handlar. Sen måste du tänka ekonomiskt här. Jag är inte så bra. Lyssna på mig. Nej, jag är inte den bästa på att tänka på ekonomin kanske. Jag köper det jag vill ha. Let's go. Visst är det inte Annabelle och han kvar? Nej. Alltså det var ju någon som bestämde sig för att julpynta här i det här huset då. Om man tänker så här julpynt, ja men då sätter man en creepy docka i entrén. Det gör man inte. Det är så konstigt. Men det var någon som tyckte det var en bra idé. Där satt den. Vilken Ica skulle vi till? Vi åker iväg. Ja. Och tar stor Ica. Då kan jag tracka dig med BTS. Check det här. När han har någon som kan göra det åt honom. Ja, vad hade han gjort utan mig i denna situation? Han hade blivit så mycket krångligare. Tänk vad härligt för honom. Ja, alltså jag borde ju typ få något för det här, alltså, riktigt. Kan den sitta där utan att den flyger iväg? Ja. Med min turbobil så kommer den flyga iväg. Ja. Kan vara en risk för det, men det är van vid. Har du hört Anis utanför? Ja. Tycker du om den? Jag tycker den är bra, alltså. Alltså, den är... Ja, den är... Ja, rätt så. Men jag vet. Ja, jo. Ja, akta det vad du säger nu. Tänk om man ser det här. Han är ju tung annars, men... Nu ska vi se vad jag ska bjuda på här. Om vi har någon riktig god bit.
Jag är chockad med bilen bredvid. Varför känner du? Jag känner att rädda kameran istället för min egna bil här. Ja, men jag är van över det här. Men nu ska vi se. Shit. Jag fick jättekappning. Vänta. Lugn. Hallå, men jag har gjort det igen. Där har vi det. Alltså det här är guld. Det här måste ni höra. Lägg av. Här kan ju den här låten utan till. 23 bast och du kan den här utan till. Men det är ju så mycket man ska göra. Vi ska steka köttfärs och blanda ihop. Ja, man måste ju fixa grönsak, hacka allting och ja, man kan göra en lat versionen så att man går till salladsbaren och plockar ihop där, sallad. Alltså man riktigt lat. Ja, jag brukar göra så. Ofta? Ja. Va? Jag har aldrig hört den. Jag är kung på parkera. Det tvivlar jag på faktiskt. Alltså. En dag ska jag visa dig mina skills. De här bröden, vad heter de ens? Alltså, skolan, det är det första jag tänker på. Jag tänker om alltså, riktigt låga åldrarna när man skulle på så här, utflykt med klassen. Så har jag så här, fräknarna fixat fysika. Och så får man det här. De är goda. Nej, alltså de smakar ju ingenting. De ska vi inte ha. Nej. Alltså ingen snack om saken. Men den är ju bättre än den där i alla fall. Den tänker vi inte ha. Jubileumskakor. Ja men det låter väl strålande. Det låter jättetrevligt. Du har två fans med. Ja men det är så tror jag. De har stått smygfilmen. Jag tycker vi ska testa en ny. Antingen den. Jag dricker alltid det som går eller det är helt allt. Ja men jag har ju säkert druckit alla. Men jag den här. Känns lite spännande. Äppelapsin. Det är något som multivitaminstryck och man gillar inte det. Ja, precis. Har du testat den där smoothien på McDonalds mango passion? Nej. Alltså den är så fruktansvärt god. Alltså det är det godaste jag har druckit typ. På riktigt alltså. Vi måste testa det. Kanske. Så, nej. Nej, jag gillar ju alltid det som är tråkigt. Jag äter ju alltid. Fast inte det bara bra då? Jo, men det är ingenting som är så... Du slipper vara tråkiga Lisa i alla fall. Ingenting som är supergott då. Nej, det finns en soppa som vi alltid köpte när jag var liten. Alltså det är typ såhär, det är från något av de här märkena. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men det var såhär, någon såhär spagettisoppa typ. Alltså det var det godaste, och sen slutade de sälja den. Förstår, alltså det var min barndom, och jag går ju liksom och såhär suktar efter den. Alltså fortfarande idag. Jag längtar snart lite på fänden när du står där. Blir det? Oj då. Inte lätt. Kommer jag med min skoda. Automatväxlar också. Ja. Allt du inte gillar. Alltså, du hade tyckt om att köra den. Okej, det är trevligt med. På jobbet kör rätt många automatväxlade bilar, fordon. Men då så. Så det är trevligt. Det är trevligt. Men vi har fortfarande inte listat vad vi ska äta. Men just det, vad ska vi äta? Som du nekar min tacos i. Men det är väldigt jobbigt. Men jag pallar inte det nu alltså. Men vi måste ju vara beredda, vad ska vi ha? Ja, jag ska ha en... Nej, jag vet inte, jag kommer beställa. Jag vet inte. Alltså det här är skillnaden, så här, social förbi, inte social förbi. Du sa, men jag kör lite så här måfån när jag kommer fram. Och jag bara, jag måste skriva lista. Så är det alltid. Jag tar det som poppar upp i hjärnan så fort jag ser. Alltså jag skulle aldrig i mitt liv våga göra på det sättet. Men jag hade inte ens vågat beställa. Nej, precis. Hej, välkommen till Stanning. Hejsan. Ja, tack. Det är bra så. Ja. Tack så mycket. Att du vågar. Du är ju inte klart av det. Nej. Jag får tvinga mig själv så här. Göra andövningar. Andningsövningar. Hyperventilera. Ja, typ. Du ska prata med en okänd män. Ja. Den här, alltså det här är ju nostalgi.
Stämpan. Den här kan jag också utan till. Ja, men. Nej, det är McDonalds på några sist på. Ja, visst gjorde det? Ja, exakt. Det är ju lite creepy. Alltså det är så här en konspirationsteori typ. Att det är något fel med McDonalds. De så här rubbar de stör ut täckningen till mobilen. Ja. Vad är det här? Det är 2007 eller någonting. Nej, 10. Alltså jag kommer helt klart spela ut här nu. Att du litar på mig. Men alltså det här kommer inte funka. Man kan inte ge ett sånt här uppdrag till mig. Det kommer bara gå åt ett håll. Okej, du måste testa den nu. Den här smoothien. Ja, den var sjukt. Ja. Alltså det är ju sjukt. Visst är det det? Mm, den är riktigt god. Tänk den på sommaren. Eller året runt egentligen. Men vad ska vi se? Ja, vi slänger mig på någonting på Netflix eller något. You. You, ja, kom igen. Ja, där har vi det. Du har redan sett den ju. Ja, men... Och... Alltså jag blir typ triggad alltså, att han inte vill. Den är så himla sjuk. Du har bara sett ett avsnitt. Nej, jag har sett två. Säkert, för där står det liksom avsnitt två. Ja, men du och jag kollar på ett och två. Då tar vi trean. Nej, han är, bara han är vi har bara sett ett avsnitt. Han är jättecreepy, det är ju största starken. Det är ju ja, men det är väl... sådana du har efter dig tänkt säga. Typ, något åt det hållet. Men det är bara ett avsnitt alltså, det är inte två. Okej, då vi kollar på två. Mm. Bra, då gör jag nöjd. Får som du vill. Yes. And the only way that humans can be free of the demon is if they kill themselves. Nu har ni fått följa med så här under dagen. Och jag tänkte att jag måste introducera honom för er. Och jag har liksom inte riktigt vetat hur jag ska göra det riktigt. Alltså så här, ja man. Liksom, jag vet ju inte vad folk undrar, det är ju det liksom. Så då gjorde jag faktiskt så att jag på min Insta-story frågade liksom så här, vad undrar ni liksom? För att jag vet inte vad folk vill veta liksom. Och folk har ju då skrivit allt mellan himmel och jord. Väldigt intressant att läsa, minst sagt. Verkligen. Man märker så här, ju senare det blir, desto weirder it gets. Det här blir verkligen så här korsförhör. Ja, du frågar ut mig. Ja, det blir verkligen en så här rejäl utfråga. Fast egentligen är det inte från mig, det är ju från dem. Ja. Alltså så här, mina följare. De vet ju att du heter Karl. Det har jag redan sagt. Ja, Karl heter jag. Jag gav upp rätt snabbt nu i denna vloggen och säger pojken. Typ, pallar inte mer. Och sen ålder då. 23 år gammal. Vad är man då? 95. Och bor, det har jag ju sagt. Alltså, Karlskrona. Karlskrona. Det är lite lustigt för folk undrar hur lång han är. Alltså jag såhär, inte vad jag tänkt såhär att, ja men nu när jag ska introducera honom liksom, med längd liksom såhär. Ja, att folk undrar det. Ja. Vill de veta, 1,82 är jag på passet. Ja, på passet. Så, ja, 1,82. Mm. Och sen hur vi träffades. Jag vet inte hur mycket man ska gå in på det, alltså såhär, man behöver inte ta i detalj så. Men han skrev till mig på Instagram och det, alltså det är jag är ändå rätt förvånad över att jag svarade. Ja, jag också. Du skulle bara veta. Jag svarar ju aldrig när killar skriver till mig på Instagram. Och denna gången då blev det lite såhär, jag kan väl vara lite busig och svara typ. Och sen, det jag var så himla förvånad över var att du fortsatte alltså skriva sen. Liksom, det tänkte inte jag. Du började fråga massa skit och jag bara, vad är detta? Jag vill bara vara social då. Ja, men det var intressant. Ja. Någon undrar om du jobbar eller studerar? Jag jobbar i Försvarsmakten. Vad gör du där? Det kanske folk undrar. Jag är soldat. Kortfattat. Ja, kortfattat. Jag är soldat. Många undrar vad vi tycker om åldersskillnaden. Jag vet inte, vad vi tycker? Ja. Ja, vad jag tycker. Det har inte ens kommit på frågan. Nej, alltså jag har inte ens tänkt på det alls i princip. Nej, men du är ju yngre än mig, men det är samtidigt, jag kollar ju på mognad liksom. Jag har träffat människor som är mycket äldre än dig och äldre än mig, till och med som är omogna liksom. Mm. Här var det med längden, längdskillnad. Ja, mellan oss två. Ja, det är lite intressant att folk undrar det. 1,62 är det. Mm. Ja, 20 centimeter då. Nej, det är ingenting jag tänker på dagarna, varför du är kort än mig. Mm. Men alltså, jag tror att folk undrar det, för tjejer vill ofta ha någon som är längre. Ja, sånt. Folk undrar om det är distansförhållande eller inte. Och det är det ju. Det är
köra någon. Hur många timmar? Men, 4,5, 5? Nej, ännu mer för mig. Alltså, om man tänker hela liksom, resan. Det tar ja, med tåg och så. Bil går ju snabbare. Ja. Men ditt jobb så är det ju, alltså, det är ju lättare. Ja, det är ju det. För du kan ju ta dig vart du vill. Ja, precis. När du vill. Folk undrar hur det känns för dig att vara tillsammans med en offentlig person. Ja, jag lägger ingen riktig sånt här. Nej, men alltså, det är det jag är lite fascinerad över. Det är liksom så här, han är så obrydd med sånt. Alltså, jag har aldrig stött på någon mer alltså, så här, low-key obrydd människa. Liksom på det sättet. Ja, men vadå? Det... Nej, men alltså, men det har ändå varit skönt att han alltså, inte har varit så. Och det kanske är tur att jag är så. Och sen, om du visste om att jag var Miss Visibel. Ja, nu vet du. Ja, men jag visste inte när jag skickade till dig i början. Nej. Men hade du hört talas om Miss Visibel? Ja, det hade jag, men jag visste inte att du... Vad hade du för fördom då? Nej, men då var den där... Jättelilla tjejen, 12 år gammal, ja. Som jag hade hört om. Ja. Det är inte så, din kanal om vi säger så är inte någonting som inriktat till mig kanske, med sminkare. Nej, alltså om du tänker såhär när vi har varit på typ hockey och sånt, hur har du upplevt det? För liksom från att vara så här, alltså bara en i mängden till att så här, folk glor och så. Ja. Han har hjälpt till att ta bilder. Ja, men det... ja, det har varit en omställning faktiskt. Ja. Ställs det där att ta bilder åt folk som vill ta bilder med dig. Ja. Lite weird kanske. Mm. Jag blev nog. Ja, det hade varit jobbigt annars. Typ såhär, hur lång tid det tog din, alltså från att vi började ha kontakt tills vi träffade. Jag vet inte hur lång tid. Jag har ingen aning faktiskt. När skrev vi första gången? Alltså, det var ju... Mitten av november, så vet jag inte. Mm. Nej, men det var väl några... Nej, men det var i början av december jag åkte ner hit. Och hur det var, ja, det var det läskigaste jag gjort. Alltså på riktigt. Ja, men jag förstår det ändå. Ja. Jag var också nervös. Folk undrar typ ifall det var stelt eller något. Alltså det var inte så att det var stelt på det sättet. Utan det var ju bara, alltså... Det blir väl en viss typ av stämning när det är två som aldrig har träffats innan. Det var ju nervöst liksom, men stelt var det ju verkligen inte. Vad för typ av... Intressen av typ sport eller... Sport, inte. Ja. Eller bara intressen. Så. Nej, men jag är väldigt sportintresserad. Yep. Verkligen. Yep. Det vet jag. Ja, men liksom såhär... Ja, men alltså såhär, från min familj, alltså vi... Ingen är liksom sportintresserad. Alltså ingen har gått i någon såhär, men typ hockey eller fotboll. Alltså det existerar inte i Jonsson-familjen liksom. Och sen så kommer jag till det här liksom. Ja, nej, men hockey har jag väldigt nära. Och fotboll också väldigt nära. Mm. Ett visst... Grönvitt lag i Stockholmstrakterna kanske. Hint. Ja, nej. Men du kommer märka det nu i sommar. Men jag har ju varit med på hockeymatch. Ja, men det var kul, eller? Det var faktiskt inte så tråkigt. Alltså, nej, det var ändå... Precis. Det var lite så här, du kollar på själva matchen, jag kollar på runt omkring typ. För det var ju så himla weird med alla som håller på och skriker och hur folk blir så här hetsiga och ska ropa rakt ut. Jag bara, så här, vart har jag hamnat nu? Lite så. Du har ju gått i hockey. Mm, det kanske är värt att nämna. Ja, jag spelat hockey. Hur länge? Ja, hela mitt liv i princip. Ja. Tills jag började jobba. Så la jag ner det. Ja. Jag var tyvärr tillräckligt bra för att jobba som hockey. Stackare. Ja, men det... Fast det har det väl ändå, alltså filmen då? Ja, jag fotar och filmar ju kul. Mm. Jag har ju den kanalen som sagt. Ja, med mina kompisar. Mm. Borde ni gå in och kolla på? Ja, precis. Janne TV heter hon. Heter vi. Någon bara, vi vet redan att han heter Karl. Det var bra stalking-grej med ändå. Ja, alltså det är ändå... Eloge. Fast ändå rätt... Nej, okej, vi har inte varit så gömda. Nej, det har vi inte. Någon skriver att han känns fame digger för att han har börjat på YouTube. Fast... Men va? Alltså med Janne TV? Nej, tyvärr, men vi startade Janne TV innan... Ja, när var det ni gjorde det ens? Jag vet inte. Vi la ju på vår... Alltså det var väl det var i somras. Ja, jag tänkte. Och sen, alltså ni behöver inte vara oroliga. Det är ingen fame digger här, inte. Men jag tycker att det var lite lustigt det här med... Svenska youtubers. Alltså, ja, men att man hänger ut någon utan att man säkert att vet det är helt säkert, att det är den personen. Nu var det ju så. Ja, nu var det ju liksom du så. Men jag tänker, alltså tänk så här, så hade det inte varit Nej, du. Då blir det jobbigt för den bloggen.
Nej men liksom för den personen, det är, ja, det är, med. Det är ju sorgligt liksom så här, hur man blir uthängd såhär vid identitet liksom. Ja. Jag känner ingen Lisa. Mm. Hur kan du bli ihop med en militär? Han försvinner i perioder, inte det är jobbigt? Alltså de syftar ju på grundutbildning. Nej, de syftar på utlandsmission. Grundutbildningen är ju, ja, men alltså, de är bara borta i början. Ja men hon kanske bara tror att det liksom är så hela tiden. Alltså att det är så för resten av militär. Mm. Ja, nej, nej. Att man alltså, är borta liksom så. Nej, för jag tänker, för det, nej, finns alltså, ju en annan youtuber, hennes kille är ju på grundutbildningen, så det kanske är därför. Ja, ja, men då, han är ju inte en soldat då. Han är rekryt som Josefin säger. Nej, men alltså det är som vilket vanligt jobb som helst. Du åker dit på morgonen, kommer hem på kvällen. Ja, precis. Och sen, eller på eftermiddagen. Och sen, vissa fall så har vi övningar liksom. Mm. Och då är man ju borta en vecka eller två liksom. Mm. Nej, men hörni. Jag tänkte ta och avsluta nu, för att jag är helt trött i mitt huvud och jag behöver sova snart. Eller typ nu. Vad är ens klockan? Det är 20:11. Nej, okej. Men alltså det här var allt för den här videon och ni får helt enkelt ta och gilla den här videon om ni tyckte om den och typ kommentera något snällt. Glöm inte att prenumerera allt sånt här och sen så vi hörs ju och ni kommer ju få se mer av honom framöver. Alltså detta var liten mjuk start så. Jag hoppas helt enkelt att ni tyckte det var kul att hänga med idag. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!